Den 13.30, vilket innebär att det här kommer att ta ungefär kanske en 20 minuter och ni kommer att få några minuter innan nästa lektion. Då är det så att normalt sett när vi har haft de här, det vi ska göra idag, då brukar jag egentligen vara på skolavslutning. Men eftersom att skolavslutningen blir lite annorlunda än vad det varit i år då, än vad det var tidigare, i och med att vi kan inte vara i vår egen idrottshall, så blir det lite på ett kort varsel. Har vi lyckats få till det här idag och nu då. Och då är det ju så att för er som är lite uppmärksamma har ju sett upp i idrottshallen, så har vi då det finaste priset man kan få när man går här på Viksängsskolan. Det är ju den här Viksängsskolans idrottspris som det heter. Och man blir hängd på väggen. Man får sin egen flagga med namnet på. Och då är det ju så att för att få en flagga och bli inom citationstecken hängd på väggen då, det är det jag har lyckats extremt bra i min individuella idrott. Och vad är det för kriterier? Ja, de som hänger uppe där uppe på hallen, i hallen, det är ju då i sina bollsporter, de flesta är bollsporter, eller individuella sporter, antingen ett SM-guld eller att man har vunnit ett EM eller VM eller till och med OS-medaljörer där uppe. Det finns en lärare som hänger också där uppe, det är Jan-Olof Falafalén. Han är den enda, tror jag, som kommer att som lärare. För det var han som startade idrottsprofilen 1994 med 4 klasser. Idag har ju alla 25 klasser idrott och idrottsprofil, det vill säga idrott 4 gånger i veckan. Och då är det så att vi har en som vi har väntat på länge. Och det är nämligen så här att det var ju egentligen redan det bestämdes för 2 år sedan att han skulle bli till, det var en han, skulle bli tilldelad sin flagga. Förra året lyckades vi inte, för det är ju så att det finns landskamper och grejer som ställer till det, som gör att man inte har tid att komma hit. Och det var nästan på nåder nu också, men idag har jag lyckats, vi lyckats få hit honom, och alldeles strax kommer han intrummandes. Vi ska ha lite musikintro till det i alla fall. Yeah.
så att Viktors meritlista så här långt är ju ganska gedigen. Viktor gick ju här 2007 till 2010. Och han har ju vunnit portugisiska ligan redan tre gånger. 13, 14, 15, 16 och 16, 17. Portugisiska kuppen, portugisiska ligakuppen. Han har spelat i år åttondelsfinal i Champions League. Och framförallt det som gjorde att han ska idag få tilldela sin flagga då. Det var ju faktiskt U21 EM 2015. Det svenska landslaget vann hela den turneringen. Och det är värt en stor applåd. Han har alltså 5 U17 matcher, han har 17 U19 matcher, han har 13 U21 och så här långt 11 stycken A-landslagsmatcher och ska ju också då alldeles strax möta både Frankrike och Norge. Så det blir 13 snart då. Viktor, vilka föreningar är det du har så här långt i Västerås representerat? Jag har spelat för Franke, min moderklubb. Och sen har jag spelat för Vik fotboll och VSK, Västerås SK. Jag vet ju att när du faktiskt började här så gick du inte fotbollsprofil. Vad hände där i sjuan någonting? Jag började här på hockeyprofilen och sen så valde jag att sluta med hockeyn och satsa på fotboll istället. Och då bytte jag till fotbollsprofil. För drygt 2 år sedan så fick du väl ett telefonsamtal efter den truppen var satt. Och det var Håkan Eriksson, förbundskapten U21, ringde. Och för du var inte uttagen i början där innan turneringen, vilket kanske många tyckte var konstigt. Jag som inte fotboll sådär, utan jag tyckte också var oerhört konstigt. Vad magkänslan är, han Håkan ringde? När han sa att jag inte kom med, eller när jag kom med? När du kom med? Det var väldigt roligt. Var väldigt stolt just då att jag fick chansen att spela för mitt land i ett stort mästerskap. Så att, nej, var väldigt roligt och var väldigt taggad på att åka ner och träffa grabbarna. Du har ju då öppnat på. När du, jag vet att i hockeyns förtret, du var väldigt duktig där också när du bytte till fotboll. Till fotbollens glädje då. Var det Jocke då som tog hand om dig här 2 gånger. Vad har det här med Viksängsskolan och fotbollsprofil betytt för dig? Först och främst så Viksängsskolan har varit en väldigt bra skola för mig för att jag har kunnat både haft en bra utbildning men samtidigt har fått idrotta väldigt mycket. Så att fotbollsprofilen gjorde att jag fick extra träning och kunde utvecklas på det sättet. Så att nej, det har betytt väldigt mycket för mig och jag är glad att jag fått den chansen. Att dela ut flaggan här idag då, det ska ju självklart Jocke som har drivit fotbollsprofilen. Men han har även en kompis med sig och den kompis, det är alltså Svenska fotbollsförbundets generalsekreterare. Högsta hönsen kan man säga då i svensk fotboll här, Håkan Sjöstrand. Jag hälsar Jocke och Håkan fram. Och då kommer alltså flaggan kommer att hänga på väggen då till höst och Viktor får lite plakett och blomma. Håkan, Viksängsskolan för dig, eller rätt sagt generalsekreterare, är det någon som skriver dina protokoll eller vad betyder generalsekreterare i fotbollsförbundet? Nej, det är ganska enkelt. Det är jag som är chefen. Så det är jag som anställer, tar hand om förbundskaptenerna och ja,
ytterst ansvarig för svensk fotboll helt enkelt. All fotbollsutveckling, utbildning, det vi gör, ta hand om våra landslag. Så ser det ut. Mm. Viksäng då, varför tror du att du är här? Vad betyder Viksäng för dig? Ja, jag gick ju faktiskt också här, fast det var på 1900-talet, ganska länge sedan. Och faktiskt så uppväxt Regimentsgatan 55, Viksäng. Viktors mamma och jag gick i samma klass. Var en sån sak. Så det kunde varit jag som var pappa till Viktor. Men det är inte det. Ja. Men jag har ju också gått på Viksängsskolan och... Jag kan väl bara säga att grymt att se den här idrottsprofilen, hur den har växt fram. När jag gick här så hade vi inte någon idrottsprofil på det sättet. Och jag hade önskat att vi hade haft det då. Jag spelade väl också lite fotbollslag. Tyckte själv jag höll landslagsklass. Var ingen tränare som förstod det bara. Det var ett problem. Men här ser vi också, det hänger inte bara på tränaren att man ska bli bra. Tänk på Jocke, det har gått bra för dig ändå, Viktor. Så, ja. Du pratar om utveckling i svensk fotboll. Jocke som har jobbat här många herrans år och VSK fotboll, jag menar, hur pass mycket, det är ju ett antal där också som är som har gått på Viksängsskolan, 6 stycken personer. Vad betyder det för svensk fotboll överhuvudtaget att ha den här förmånen att få göra sånt här på sin skoltid? Ja, om jag tar för fotbollen så är det otroligt viktigt och skämt oss i det som Jocke och vi hör andra här, men otroligt bra förutsättningar. Att få en bra träning, bra ledare, otroligt viktigt i tidig ålder. Vi ser redan nu, det är väl en 5-6 spelare i VSK som har passerat Viksängsskolan. Så det är otroligt viktigt. Och min förhoppning, är, trots allt jag har silverhatt och så är jag inte så jävla gammal. Men det är att jag får komma hit om 10 år och dela ut en ny flagga till någon av er andra här helt enkelt. Så otroligt viktigt och värdefullt det ni gör och det arbete som sker här på Viksängsskolan. Grymt imponerande. Hörrni, tack för det Håkan. Och innan vi ska avsluta så ska vi självklart utbringa ett fyrfalligt leve för Viktor Nilsson Lindelöf. Han leve, hipp hipp! Hurra, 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 hurra! Nu är det selfie time. Hey, I'm going to go to the hospital.
Det gick inte bara god.